Så först vill jag fråga er, hur mycket vet ni om neutronspridning? Ingenting? Okej, okay, bra. Så neutronspridning, det börjar bli väldigt viktigt för oss här i Sverige, forskare. Och det är på grund av att vi håller på att bygga en jättestor anläggning som kostar massa pengar i Lund. Så det betyder också att för det ena så kommer vi att ha liksom en av de bästa anläggningarna i världen, om inte den bästa. Men för det andra så måste vi förstärka den vetenskap som görs i Sverige. För att det är vi som ska använda den här anläggningen. Så jag ska berätta lite för varför den behövs. Varför behövs den viga? Och hur det är nyttigt när man ska till exempel studera biologiska grejer. Life science betyder liksom biologiska system som man tittar på. Så här är det varför. Och neutronspridning det är har samma egenskaper som vilken som helst elektromagnetisk våg. Det betyder som ljus. Så om ni har ljus så ser ni att den sprider i himlet, ser blå ut. För att ljuset sprids på partiklar i luften. Och då ser vi en färg. Det är en konsekvens av spridningen av ljuset. Samma sak händer med neutroner. När man har en neutronstrål och skjuter in i ett prov så blir den spriden. Men den här spridningen händer på grund av de atomiska egenskaper av den material man har. Så om vi tittar i den där tabellen, det ni ser är till yty finns det hur bra är en atom för att sprida neutroner. Och i x-skala här nere så har vi atomnummer. Det betyder vilket ämne det handlar om. Och om man tänker till exempel till röntgen, vi har också byggt en jätteanläggning till röntgen precis sidan om. Så när man tittar med röntgen, så olika element här, så ser ni att desto större elementet är, desto större det kan sprida elektroner i så fall. Om man har neutroner och andra sidan så är det den röda färg. Då är det liksom upp och ner. Det har ingen direkt sammanverkan med atomiskt nummer. Och om ni tittar, i speciellt vill jag att ni tittar på den och den här. Det här är vete. Och det här är deuterium. Deuterium är nästan samma element som vete. Men det har två neutroner istället för en. De enklaste och minsta elementen som finns. Så här nere ser ni att om ni använder röntgen så kommer ni att knappt se de där två elementen för de är de minsta. De stora kommer att sprida jättemycket. Så när man tittar på biologiska ämnen, våra ämnen i kroppen, de är uppbyggda av en massa vete. Och vi kommer att få miss av dem med röntgen. Om man använder sig istället av neutroner, då kan man se dem. Och om man utbyter dem med deuterium, som är ganska lätt att göra på kemiskt sätt, så kan man faktiskt se skillnaden mellan olika ämnen. De som har deuterium och de som har vete. Så det är därför man håller på och bygger de här anläggningarna. Och här är det molekylerna, de viktigaste molekyler i kroppen. Vatten såklart, den viktigaste. Vatten, den vanliga vatten den vi dricker, den sprider så här mycket, väldigt litet, låt oss säga. Om vi istället byter den här vätten mot deuterium, som är sin närmaste kompis där, då sprider den där så här mycket istället. Pratar jag nu, eller? Ja, okej, förlåt. Okej, så man kan ha vatten eller tung vatten, de sprider väldigt annorlunda från varandra. Och nu har vi lipider. Vet ni vad lipider är? Det är fett. Det är fett. Ja,
Och fettet, det har kol och det har vete. Så den sprider väldigt litet också. Mm? Ett protein, det har kol, det har vete, det har andra element som sprider mer. Okay? Och sen har vi DNA. DNA är den som molekyler som används för att föra in genetisk information. Och den sprider så här mycket. Och jag såg att det fanns en trick i neutronspridning. Och det är när man byter vete mot deuterium. Om man gör det, om man istället i en molekyl, i en fettmolekyl eller en protein eller en DNA byter vete mot deuterium, då kommer det inte spridas lite, utan det kommer att sprida jättemycket. Och på det sättet så kan vi skilja en komponent från den andra när de sitter tillsammans i ett prov. Okej? Okay? Så vad man gör är att du tar ditt prov som till exempel är ett fettmolekyl. Där är vår fettmolekyl. Den där gråa med svarta, det är en fettmolekyl. Och så har man den med vete och så har man den med deuterium istället. Och så sätter man den på ett provhållare och tittar på vilken struktur den har, vilken sammansättning den har, hur den ser ut. Och den kan vara så där, den arrangeras så där, men de separerade liksom i olika grupper. Och så använder ni tungt vatten. Och då försvinner de som är deutererade. Tungt vatten har deuterium. Och det sprider lika mycket de som är deutererade. Så försvinner de. Man kan inte se dem länge. Och om jag använder då vatten så kommer jag att se dem. Eller jag blandar vatten med tungvatten så kan jag se någonting emellan istället. Och då kan man se skillnaden mellan en struktur som ser ut så där eller en struktur som den jag hade tidigare. Där det var liksom segregerat. Alla svarta höll med varandra och alla de vita höll med varandra. Förlåt. Oj, jag måste ha den här. Och så tar man provet tar man in i instrumentet och pin med neutroner, sprider. Och så mäter man. Så här är det neutroner som man skjuter in i provet. Och här mäter man. Och det man mäter berättar om sammansättning och struktur. Okej? Okay? Så det är om tekniken. Och varför inom life science? Så jag har sagt nu att det är superbra att använda neutronen eftersom man kan skilja mellan de små atomer och de stora atomer. Och man också kan skilja mellan vete och sin närmaste kompis tungt, vad heter det? Deuterium. Jag vet inte vad det heter på svenska faktiskt. Ja. Så jag ska ge ett exempel. Det här är min forskning. Och det handlar om ateroskleros. Som ni vet så finns det i kroppen sådana partiklar som heter god kolesterol och bad kolesterol. Den goda och den dåliga kolesterolen. Det är partiklar som ser ut så här. De är partiklar som är gjorda av fett och proteiner. Så de partiklarna går runt i er blod, i min blod och bär fett. Renar och depositerar någonstans. Samlar in någonstans. Och jag vill titta på hur strukturen ser ut och hur den sätter upp fettet i olika membraner, i olika ytor i kroppen. Så hur gör jag det? Ja, man använder den där trixen och tungvatten och vatten. Här är det partikel, proteiner. De är gröna. Fettet har ju gjort gula. Om jag har en lösning som har mycket tungt vatten så är det nästan samma färg som proteiner. Så kan man inte se proteinen utan bara fettet. Eller så lägger jag den i en burk. Med mest vatten, en lösning som innehåller mest vatten. Och då ser jag inte fettet, det här samma färg som lösningen. Utan jag ser det gröna som är proteinerna i partikeln. Så om jag använder den här maskinen så kan jag nu se var fettet finns.
och var proteinet finns och hur det ser ihop när vi lägger dem tillsammans. Okej? Okay? Och varför är detta viktigt? Jo, det är det. Aj! Får vi se. Det gick för fort. Mm. Vi gör så här. Ja, för att om jag nu sätter min lipoprotein i en lösning som gör möjligt att se den och använder fettpartiklarna som har den här deuterium istället av vete och lägger den i den här lösningen som inte går att se den, så ni ser dem inte, så kan jag titta vad som händer över tid när fettet börjar hoppa från partikeln in och ut, så börjar det att utbytas molekyler. Okay? Och detta är superviktigt när fettet deponeras och bildas plack i kroppen. Så med detta experiment kan jag helt enkelt följa beroende på vilken partikel, om personer har diabetes, om personer har är sjuk, tar medicin eller inte, så kan jag följa hur, vilket jobb den gör för att byta fett. Okej? Okay? Och det är någonting sånt som man kan få. Man kan se den här lipidfettmembran. Det är som det försöker förlikna våra celler. De ytorna som finns i våra celler, där partiklarna sätter fettet. Och här är det partikel. Så vi kan mäta när de sitter på ytan, när de binder. Här ser ni att det går mer och mer ner. Det betyder att den sitter mer och mer partiklarna på ytan, på den här membranet. Och här kan ni se att vi kan mäta hur mycket den utbytes beroende om det är den goda eller den dåliga kolesterolen. Som de gör olika jobb. Den goda är bättre för att byta ut och den dåliga är sämre för att göra det. Okay? Och det är det vi ser med våra experimentet. Så varför gör vi detta? Det gör vi för att när ni går till läkaren och ni vill bestämma vilken risk ni har för att bli sjuka. Vad läkaren kan göra nu är att det tar ett prov och mäter hur mycket protein och hur mycket kolesterol, hur mycket som finns i er blod. Men det säger ingenting om hur bra är era partiklar för att utbyta fett. Så genom att studera hur de utbytes så kan jag få ta reda på vilket är det bästa sättet att förbestämma vilken risk ni har för att, och vi har för att utveckla en sån sjukdom. Så det här jobbet har jag gjort här i Malmö högskola. Det finansieras av Vetenskapsrådet och det finansieras också av ett Interreg-projekt, vilket mål är då att öka den forskning som görs idag för att som kan använda de här teknikerna. Och där är det mina studenter. Bara tjejer. Yes! Tack. Ni har frågat.